När du vill. När jag vill. Nu börjar jag. För visst var det Hans du heter? Nu ska du få lära dig hur man ror på riktigt här. Jag heter Liv Karlström och är med i rodlandslaget. Och har haft en satsning nu mot OS 2012. Vi missade med 300 delar. Så vi kan ro. Kör vi. Vi börjar med att pressa med ben. Jag börjar långsamt. Man pressar med benen först så att man vecklar ut dem. Sitter i en fin position med ryggen. Känner sig stark i bålen. Pressa med ben, sen kommer rygg. Alltså, ben, rygg och sista armar. Och så på tillbaka vägen är det tvärtom. Ben, rygg, armar, armar, rygg, ben. Ben, rygg, armar, armar, rygg, ben. Får antingen en rörelse. Här är det väldigt vanligt att man doppar upp ryggen innan benen har gått klart. Rygg klart benen. Rygg klart. Det är som en benträff eller en frivän.